men då kommer liksom del två i det här med stämspel. Och då har jag valt Upplandspolskan då, polska efter Båtsman Däck. Polska efter Johan Däck då, som tydligen var båtsman på något fartyg. Den går i G-dur och den bygger väldigt mycket på ackord. Det är liksom två takter ackord och så är det två takter följa skalan. Det är liksom principen för den här låten. Den, om du har glömt den, så gick den ju så här då. Och så vidare. G-dur börjar på D. Och det är bara toner ur ett G-dur-ackord. D, G och B. G-dur-ackordet är ju i grundläge då G, B, D. Så det är ju de tre tonerna. Så melodin har D, G, B. Stämman, istället för då att följa tre toner ner, som man ofta brukar göra. Nu funkar inte det, utan här måste man göra samma ackord. Så då blir det alltså istället för D, G, B, så blir det B, D, G. Alltså när melodin har G, nej, D, G, B, så har stämman B, D, G. Jag spelar snabbt igenom melodin en gång bara. Vi har alltså G-dur-ackord. Och så lite stäm. Eller vad heter stäm, vad heter det? Skalrörelse. Och så ett ackord igen. Och lite skala. Och så tillbaks G, dur-ackord. Skalrörelse. Ackord. Ett D7. Skalrörelse. Ackord. C-dur-ackord. Och så G. Och skalrörelse. Och så ett G-dur-ackord. C-dur-ackord. Fast också skalrörelse. Och skalrörelse i ett G-dur-ackord. Ett D7. Fast skalrörelse också. Och så G. Andra reprisen. Så, där har vi melodin. Stämman blir alltså G-dur-ackord fast steget under melodin. Skalrörelse. Ackord. Skalrörelse. Ackord. Skal.
skalrörelse i stämman. Och i melodin. D-dur-ackord. Så här tänker man alltså en kombination av ackord och skala. Och stämman blir då så här. Teori och så här, så att jag kanske får lov att göra några teorilektioner också, men lycka till. Stämspel är alltså antingen tre toner under, tre toner över, sex toner under, ackord eller följa skalan och försöka få till en bra melodilinje även i stämman. Lycka till!